första gången för dig. Blått hav. Vågor, även om de är försiktiga idag. Kan mycket väl tänka sig stanna lika. Håller vädret i sig så här så har det blivit kvar ett tag. Alltså. Nu har vi landat, kan man väl säga. Vi har landat i Lacanau. Lacanau Ocean, mer exakt. Så vi står nu 50-100 meter från stranden. Så nära stranden man kan komma utan att behöva köra ner på sandbankerna, helt enkelt. Och vi har avslutat våran andra surf session. Så det här är dag 2. Men jag tänkte bara att ni ska få en liten schysst övergång här från dag 1, där vi utforskade stan lite grann. Fanny köpte både en våtdräkt och en bräda. Så att nu är hon fullkittad för att surfa. Det är på gränsen att man skulle kunna surfa utan att ha våtdräkt, men det är lite kallt i längden. 21-22 grader tror jag att det är i vattnet. Men jag tänker, vi snackar inte mer, utan nu får ni hänga med ner på stranden. Så kör vi i alla fall den första surfsession som kommer här. There's something that'll have what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. För att ni ska förstå hur jag filmar ute i vattnet, så kan vi säga att vi jobbar med amatörgrejer. Så här filmar jag. Om det är så att det är någon som tycker att det var lite halvdåliga vinklar. Men då är det bara att sponsra mig med lite GoPro-prylar. Så GoPro-prylar. Men tills vidare så får det vara hemmabygge som gäller. Eftermiddagssession. Ska Fanny få uppleva sina första lite större vågor. Locals är ute. Det är en bra indikation på att det är bra surf. Så det dundrar rätt bra här över krönet. Känns det, Fanny? Andra surfturen och nu kliver vi på. Kör vi. Time of
fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Kväll. För imorgon då ska jag upp med tuppen och surfa, inte jobba. Nej, då ska vi riktigt tugga saltvatten. Tugga saltvatten. God morgon. Klockan är 06:47 och jag ska ta en liten promenad ner på stranden för att dra en wavecheck. För att se om det är värt att gå upp nu. Knappar är ljust än. Så vi ska kolla. Om det är så att det är någon vågor som på en gång. Men. Annars är det first light. Det är vid 8. Så vi ser. Ja hörni. Idag behöver vi ingen skolbygga så jag. Riktig early session, så klockan är strax innan 8. Så måste jag värma upp lite. Klippet fortsätter, så vill jag bara lägga in en liten kommentar. Jag surfade några gånger så tidigare, men de här vågorna var stor. Fanny har varit på vattnet 2 gånger och de här vågorna var nog en bit över 3 meter. Även om det är svårt att fånga på film så var det stora vågor. Så att den här morgonsession blev inte allt för långvarig helt enkelt. Men vi överlevde med nöd och näppe. Jag tror tugga salt fick en ny, säger man. Ny innebörd. Ny innebörd helt enkelt. Ja. Ja. We'll be right back.
Ja. Säg tack till La Canoe. Tack till La Canoe för de här, vad är det, 4 dagarna? Mm. Längsta vistelsen. Nu fortsätter vi söderut och letar fler härliga vågor och stränder.